Att jag ska vara tyst kanske. Men vi hade ju ett band där tidigare, ja. Naked Underneath. Jag vet inte om du kom i tid till dem. Nej, jag missade dem. De är ja. Fruktansvärt duktiga. Ja, jag hörde att det var mycket snack när jag kom. Men... Ja, och då så kommer då en fråga till proffs ja. Här. Mm. Har du några tips till Naked Underneath? Ambitiösa eller sådär, folk som vill bli professionella musiker? Jag är fortfarande förvånad att jag blev professionell musiker faktiskt. Jag vet inte riktigt hur liksom, karriärsmovet dit skulle se ut på ett smart sätt. Men jag skulle säga att Naked Underneath borde satsa på att spela den musiken som de känner sig absolut mest bekväma med och som de känner allra mest för. För går det åt helsike ändå då har de i alla fall lyssnat på sitt hjärta som Per Gessle säger. Och då kan man egentligen inte gå fel. Bra tips.